31 då, uppgift 31, i ett avtal från 1997, det så kallade Kyoto-protokollet, förband sig industriländerna att minska sina koldioxidutsläpp med 5,2% av 1990 års utsläppsmängd för 2012. Det är det det handlar om. Den som vi skulle leta efter är vilken årlig procentuell minskning motsvarar 5,2% från och med 1991 till och med 2011. Så de vill att det ska vara när det är noll år, alltså 1991, så har vi 1990 så har vi 100%. Så när 21 år har gått, alltså från och med 1991, det skulle vara mindre än ett i alla fall, eller 100%. Om ni kan inte se den så kan ni använda 100 istället. Det går bra. Ska vi från början det 100 gram till exempel koldioxidutsläpp, så har vi 948. Därför att 100 subtraherar med 5,2. Så har vi 94,8. Så är det. Så det är procentuellt ökning vi pratar om, så har vi y är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Men c är lika med 100. Så har vi y är lika med 100 multiplicerar med a upphöjt till x. Så ska vi leta efter a när x är 21 och y är, så har vi 94,8 lika med 100 multiplicerar med a upphöjt till 21. Om vi dividerar det med 100, dividerar med 100, så har vi a upphöjt till 21, så har vi 0,948. Tar vi upphöjt till 1 dividerat med 21, upphöjt till 1 dividerat med 21. Så den här är A. Och då får vi 0,948 upphöjt till 1 dividerat med 21. 0,99746 kan vi ta allt den här än så länge. Det vill säga, den här som vi fick är förändringsfaktor. Så minskningen är från 100% eller 1,00 subtraherar 0,99746. Så får vi 1 subtraherar med den som vi fick. Nej. Shift. Så får jag 0,002534 då, 396 historier. Så det är ungefär, om vi tar i procent nu då, 0,254%, 25,4, förlåt, det var tankarna är någon annanstans just nu. Så, eller i er bok så har de skrivit 0,25%, cirka 0,25%. Det är det minskningen då som de efterfrågar, årlig. Så om ni tar den här, om ni upprepar 1,0025 kanske, så kommer ni tillbaka till 9,94,8 eller 0,948. Mm.